Så, jag har då 10 upphöjt till 2. Så det jag ska räkna här då det är 10 multiplicerat med 10. Det här är ju potensen som betyder 10 multiplicerat med sig själv två gånger. Och 10 gånger 10, ja det är 100. Så 10 upphöjt till 2 är lika med 100.